12.32, förenkla så långt som möjligt. Vi har A där. 4, där med H, i parentes, i kvadrat. Subtrahera med 4 upphöjt till 2, dividerat med H. Då har vi den här enkvadreringsregeln, så har vi 16, addera med 2, multiplicera med 4, multiplicera med H, addera med H upphöjt till 2, subtrahera med 16, dividerat med H. Så har vi 16 och negativ 16 är 0, så har vi 8H, addera med H upphöjt till 2, dividerat med H. En gemensam faktor är H, som ni ser här, det finns H här, det finns H där också. Så har vi 8 adderat med H, dividerat med H. Så de blir 1, så har vi, här då, nere, 8 adderat med H. B, så har vi 2, multiplicerat med 3, adderat med H, upphöjt till 2. Parentes upphöjt till 2, subtraherar med 2, multiplicerar med 3 upphöjt till 2, dividerat med H igen då. Kvadreringsregel så har vi 2, multiplicerar med 9, adderar med 2, multiplicerar med 3, multiplicerar med H, adderar med H upphöjt till 2, subtraherar med 2, multiplicerar med 9. Dividerat med H. De här typen av exempel så kommer nu ni prata mycket i kapitel 3 tror jag. Nej, kapitel 2. Derivator. Så har ni redan den här. När ni gör derivatan, det här. Eller limes till och med. Här har vi 18. Och där med 6H. Nej, 12H. Låt. Där. Varför? Därför 2 multiplicerar med 9 är 18. 2 multiplicerar med 6 är 12. Adderar med 2H upphöjt till 2. Subtraherar med 18. Dividerat med H. Så den här blir 0. Så har vi H till båda. Så har vi H dividerat med, multiplicerar med 12 addar med 2H. Dividerar med H. Det är H. Inte. H ska det vara. Och det här är 1. Så får vi 12 addar med 2H.